välkomna tillbaka till en ny video. I den här videon hade jag tänkt att jag ska testa massor av godis. Och jag har köpt det här i Ängelholm. Jag tänkte att vi ska börja med att testa den här. Ja, den ser ut så här. Och det är blåbär, tror jag. Ja, för det är blå. Det är, ja. Blåbär, jordgubb och vad heter det? Päron. Så vi sätter igång. Så där, nu är jag öppnat och då ser det ut så här. Så jag tänkte att vi öppnar förpackningen. Och jag vet inte vilken jag ska börja med. Jo, vi börjar med den där blåa blåbär. Så vi sprider lite. Den smakar ju. Det var väldigt sött. Väldigt sött. Jag har en skala som jag tänkte ge från 1 till 5. Så den här blåa från typ, alltså de ska vara så här sura de här. Så man ska göra så här. Men från surhet så får den här blåa en 3. Och från godhet så får den en 2. Nu testar vi jordgubb, den röda. Den här var lite sur. Den smakar inte jättemycket jordgubb, men lite. Så från surhet så får den en 2. Och från godhet så får den en 3. Så nu kör vi päron. Den var jättegod. Den får 4 från godhet och surt får den 2. Det var den. Så nu ska vi testa. Alltså den här, jag har alltid velat testa den här. Det är Warheads. De ser ut så här. Ja, grön paket. Alltså det står att de ska vara extremt sura. Jag tror inte riktigt att de kommer vara sura, men jag kommer tillbaka när jag har öppnat paketet. Okej, jag hade märkt nu att det var massor med smaker. Men jag hade inte tänkt att testa alla smaker, utan vi testar en. Och eftersom jag är lite rolig så tar vi lemon. Och lemon är alltid surast, tror jag. Den ser ut så här, det är bara kul att den är. Ja. Så jag hoppas att jag inte kommer spotta ut den här. Okej, den var jättesur. För att lemon, den är liksom sur alltid. Så att den där får typ en 4 av surhet. Den var jätteäcklig. Nu kör vi nästa. Vilken ska vi köra nu? Ja, den här kör vi. Det är Brain Blasters, fast man ska typ spruta. Det är som en spray liksom. Den ser ut så här. Röd förpackning, så att det kommer nog vara starkt. För att, alltså, det ska vara starkt, såg jag nu. Vi kör. Det smakar som Hubba Bubba. Ni vet det röda, runda Hubba Bubba. Det smakar som. Den var inte sur alls. Den var jättegod. Så den får 5 av 5. Nu tänker vi köra.
Den här Brain Blaster. Jag har väldigt många Brain Blasters här. Brain Blasters, den är grön. Ser ut så här. Ah, jag kommer tillbaka när jag öppnat. Det var så roligt för att när jag försökte öppna den här så gick det inte. Men sen märkte jag att jo, det finns ett speciellt sätt. Man trycker in den där knappen och här bakom finns det ut så här. Och då ska man trycka in hårt. Så man ska trycka in jättehårt och sen häller man ut. Man går i. Nu är det frågan. Jo, så där jag fick ut den. Kolla, så här ser de ut. Alla typ godisar är typ runda. Oj. Men nu kör vi. Den är vit. Typ. Ja. Jag får byta. Man var inte alls sura. Utan vanligt liksom plockgodis. De har typ någon typ yoghurtsmak i sig. Det var jättegott. Typ som yoghurtsyra eller något. Man får 5 av 5. Det är tuggummi. Men gud, det är tuggummi. Men gud, det är tuggummi. Kolla. Det är tuggummi. Jag ska spotta. Jag kan inte tugga här. Men som sagt så får det 5 av 5. Så den var jättegod. Nu ska vi nog köra en rolig grej som jag tycker. Jo, vi ska köra den gamla godin. Nerds. Så här ser den ut. Det är lemon och yoghurt och citron. Så att, oh, man ska så här trycka ut. Kolla. Och sen ska vi hälla ut. Okej. Okay. Häller ut. Vi börjar med en röda. Så här ser de ut. De är små röda kulor. Vi kör hela. Okej, nu vet du det. De är jätteäckliga. Kör bara gula lite snabbt. Kör bara två. De var sura. Men de var jättegoda, så de gula får 3 av 5. Den rosa får 2 av 5. Nu ska vi köra Brain Blasters. Så ser de ut. Och nu märker jag att de har en plastpåse. Den är inte rötna. Det är bara dra av dem. Nu kör vi. Oh, det är så här påsar. Kolla, så här ser det ut inuti. De är typ små så här. Och de ska vara starka. De ska inte vara sura. Nej, de ska inte vara sura. De ska vara starka. Kolla. Så det öppnar. Men gud. Vad är det här för sätt man öppnar? Jag kommer tillbaka när jag öppnat det, för att det här är så svårt. Nej, jag har fått upp den. Nej! Kolla, de så läskiga ut. De ser ut så här. Men gud. När man slickar på dem så bränner det på tunnan. Jag tror inte att jag kan äta dem här, men vi kör. Det bränner.
jag tipsar inte att köpa de här. Aj. Jag har en sån här mer. En äppel mer. Så att jag dricker lite av den. Jag ska testa är också en bread blaster faktiskt. Alla är typ en bread blasters. Men den här, den ser ut så här. Och det är två smaker. Blåbär och citron tror jag. Men jag hoppas att det är det, för jag vill inte att det ska vara surt. För jag har redan fått den som brände sönder min mun och tunga. Så jag vill inte ha någon mer surt. För, alltså det är ju ont som min tunga fortfarande. Det bränner. Alltså det bränner. Men hur öppnar man den här? Och så här öppnar man. Okej. Vi ska börja med... Kolla. Vi ska börja med att smaka... Åh, det var ros. Ja, vi börjar med att smaka blåbär. Fast det var inte blått riktigt, men... Ja, det är bara småkullor. Blåbär. Åh, det var äckligt. Men jag får bara en tvåa av fem. Nu kör vi citron. Den var jättegod. Så får en fyra. Så den var ganska bra. Nu hade jag tänkt den sista vi ska testa. Det är den här. Och den här, det finns här en penna typ som man ska droppa ut. Jag menar typ någon syre eller vad det är. Jag tror att det är yoghurtsmak. Man ska i alla fall droppa ut det på såna här runda godisar. Så att jag kommer tillbaka när jag öppnat den. Alltså det här är jätteroligt. Alltså det här är det roligaste jag har sett. Ser ni det här? En penna som man ska droppa ut någon... Jag tror att det är yoghurtsmak, va? Det heter Juicy Drop. Jag vet inte riktigt. Ja då. Godisarna ser ut så här. Ja. Socker på dem tror jag att det är. Jag hoppas bara inte att det ser ut igen. Det kommer jag säga hela tiden för att jag vill inte det. Jag tänkte lägga ut det på sånt här papper bara. Så vi droppar ut. Ja. Alltså det här är så roligt. Alltså, det här är så himla experiment. Alltså herregud. Alltså kolla. Alltså. Okej, nu kör vi. Alltså, jag kan inte skilja på god och äcklig. Alltså, ja. Ganska god faktiskt. Den här trodde jag att den skulle vara äcklig, men den var god. Ganska god. Från 1 till 5 så får den en 4. Den var god. Nu tänker jag bara smaka själva godiset. Nej. Det var så fylligt. Nu som vet... Men kanske inte vet, men jag gillar inte gelégodis så jättemycket. Men det var ganska gott när man droppade den här på. Så ja, den får då en 4. Åh, ni är här! Ja. Hejsan! Nu ska vi i alla fall utse en vinnare av de här små godisbitarna. Så, vinnaren är... Det här gröna paketet som jag kommer ihåg, det var tuggummi. Så det var jättegott. Men hoppas ni gillar den här videon. Tryck på tummen upp och glöm bara inte att prenumerera här nedanför videon. Så ses vi i nästa video. Så hej då!